Hej! Jag heter Katie Colmar. Jag jobbar som ST-läkare i onkologi. Mitt pronomen är hon. Hej! Jag heter Ali. Jag är 28 years år gammal. Jag binary. My Mitt pronomen är them Jag heter Luke. Jag är transperson. Då. Mer specifikt då transman. Patricia heter jag och min pronomen är det hon och henne. Jag och är en transkvinna. Jag heter uh, Vide, mitt pronomen är hen och uh, jag är uh, ickebinär transperson. Vi vet ifrån internationella undersökningar att transpersoner är en grupp som oftare lever med hiv än resten av befolkningen gör. Där man uppskattar att 19,9 procent av transkvinnorna globalt sett lever med hiv. Och man såg i samma undersökning att trans transmän också lever med hiv mycket oftare än personer som inte är trans. Och man kan undra varför det är så, för det är inte det här att vi är trans i sig som rimligtvis kan vara orsaken. Framförallt så vet vi att vara trans är förenat med en ökad risk för olika former av social och ekonomisk utsatthet och att de sedan i sin tur är förenade med en ökad risk för att få hiv. Jämfört med resten av befolkningen så har vi sämre hälsa, sämre tillgång till vård och sämre tillgång till sexologiskt stöd och ordning. Man såg också att transpersoner drar sig för att söka vård, att vi har låg benägenhet att uh, testa oss för sexuellt överförbara sjukdomar. Det finns en idé om att uh, det bara finns två kön, en populär idé och den återkommer, men den är helt enkelt felaktig. En transkvinna är en person som har tilldelats manligt kön vid födseln, men som identifierar sig som kvinna och således är kvinna. På motsvarande sätt så har en transman tilldelats kvinnligt kön vid födseln, men är man. En icke-binär transperson har tillätset ett binärt kön vid födseln, för alla tilläts ett binärt kön vid födseln, men har en könsidentitet som inte passar in i någon av de här två binära kategorierna, utan är icke-binär. I känner mig like in a binary system, system. Jag kan inte myself in it. So i det. Så jag började berätta för friend that att jag är binary. När jag kom hit till Sverige började jag beskriva mig själv. Jag använde tjejkläder i like skolan. Jag behöver komma ut varje gång jag träffar en ny person, mer eller mindre. Det är någonting som är väldigt frustrerande för mig. Jag önskar att jag bara kunde få vara mer i samhället. Jag kom ut två gånger faktiskt. Mm. Jag kom ut först som bisexuell och den andra gången var som mer tyngre belastat att komma ut. är att göra liksom, det är hormonbehandling om det är något man önskar det, det har jag då operationer och sånt där. Så det är ju så mycket mer omständigt. När vi pratar om kön så är det ett begrepp som innefattar väldigt mycket. Bland annat en del biologiska faktorer. Vilka kromosomer vi har, vilka hormonnivåer vi har. Men det finns också väldigt många sociala och psykologiska aspekter. Till exempel vilka kläder vi väljer eller vilket namn vi har och hur vi interagerar med omgivningen och inte minst hur omgivningen ser på oss. Jag skulle säga att det är väldigt vanligt att jag får fel pronomen. Det är tar mycket energi. För många transpersoner så är den där djupaste rädslan att bli sedd som sitt tilldelade kön. Att bli sedd som det känns motbjudande, och förnedrande. Och när någon då använder fel pronomen så blir det som att den bekräftar din djupaste rädsla. När jag sov i min hemland, jag brukade bli ledsen men ingen person visste att Patricia var ledsen eftersom jag inte kunde inte berätta till dem att det inte var min viktiga kropp. Hittade. Jag ville bli en tjej. Men jag, kan, jag kunde inte göra det. För transpersoner så finns det ett skav, en missmatchning mellan det tilldelade könet och vår könsidentitet. Och för många av oss så ger det upphov till ett lidande, det vi kallar för könsdysfori. Det kan ta sig uttryck som olika typer av psykisk ohälsa. Till exempel så vet vi att mer än en tredjedel av transpersoner har stora besvär med Svår stress är fem gånger så vanligt hos transpersoner som hos cispersoner. Och självmordstankar är sex gånger så vanligt hos transpersoner. Men adysforin är ofta kopplad till kroppen, men minst lika ofta så handlar det om hur vi blir sända och bemötta av vår omvärld. För att bli sända och bemötta som vårt rätta kön kan ha fantastiska positiva effekter på vår hälsa. Inom communityn så pratar man också om könseufori, om de starka positiva känslor som väcks när, när allting stämmer, när våra hormonnivåer hamnar rätt, när vi känner igen oss själva i spegeln. Och, och kanske viktigast av allt, när vår omgivning använder vårt rätta namn och vårt rätta pronomen och när omgivningen får oss känner oss välkomna, uppskattade och bekräftade som vårt rätta kön. Det första besöket, det var inget dramatiskt egentligen. Det här med hiv och SD, då, att det är något så här, ja, det är så så att man hade lite den här skämskänslan så här oh, ja, tänk om jag träffar någon eller tänk om jag och han får ett positivt svar på någonting, vad skulle jag göra då? Jag gick min första möte i vårdcentralen. Jag hade pojken klädd och jag såg till dem att jag heter Patricia. Och när de läste min namn, de sa annan annat namn. Och jag såg den här personen som hon tittade på mig. Och jag blev lite skämsen den här tiden. Det finns en del av kön som är viktigare än alla de andra och det är könsidentiteten, det vi själva känner och vet att vi är. Jag tycker om uttrycket ”ingen kan tala om för dig vilket kön du har, du bara vet det, du, du känner det i skelettet, you feel it in your bones”. En av de viktigaste sakerna som man kan lära sig som vårdgivare när det gäller att möta transpersoner är just det, hur mycket du än vet om hormoner och anatomi eller vilket juridiskt kön patienten har så kan du aldrig avgöra vilket kön patienten har utan att fråga. Sen visste jag ju inte heller hur transkompetent bemötande de hade där. Det här var fortfarande i början av min transition som transperson så jag hade inga hormoner än. Det var lätt att felköna mig också så då var det så att jag var nervös, hur skulle jag bli bemött? Det finns små viktiga saker som kan göra att dina transpatienter känner sig välkomna. Och det är sånt som att ha regnbågsflaggor och transflaggor synliga i lokalerna, eller att presentera sig med sitt pronomen. Att skriva ut sitt pronomen i sin e mailsignatur eller på sin namnskylt är också jättebra. Men det är viktigt att om man använder den typen av verktyg för att signalera att den här mottagningen är säker, det här är en trygg plats för transpersoner, så måste man också leva upp till det som, som mottagning som helhet. Man måste se till att alla i personalen har grundläggande förutsättningar för att kunna ge ett transkompetent bemötande. Första gången jag testade mig var ju då i Prideung Park. Jag minns att jag skrev upp var den här barnmorskan jobbade, så att jag kunde gå tillbaka till samma person och också att jag visste att jag kunde rekommendera andra transpersoner att gå till samma person. Att jag kände mig trygg i stunden och att jag kände mig trygg att fortsätta testa mig var bemötandet från den här personen. Uh, I had some information, let's say misinformation but like I was thinking like if I got diagnosed with hiv I'm going to die. Jag har inget minne av att jag har lärt mig det i skolan. Jag hade min transkvinna som jag hade, eh, då var död i mitt hemland. De hade den. Så jag trodde att jag skulle ha samma sak. Jag blev aktiv inom RFSL Jämtland Härjedalen. Genom det fick jag se flyers och folders. Och liksom läsa vad är hiv Och ett av dem hade liksom transfärg. Så oh. Och då stod det att “Visste du att transpersoner uh, har liksom större risk att få hiv?” Och då var jag så “Va?” Det har jag aldrig hört talas om. Jag hade en also very nice. He, he was also very kind. But he han, uh, like. He, he didn't ask my partner. And he, uh, like, mispronounced me as a he and he was like telling, oh you're a handsome man and i didn't feel like i want to correct them that i'm not he him because like i also feel tired of it I feel like i'm a joy killer sometimes i like being joy killer but sometimes i also feel like tired explaining Jag upplever verkligen att det ser olika ut i frågor om könsidentitet. På en del ställen jag har gått till, där, står det liksom, där kan man fylla i könsidentitet och då finns det alternativ man och kvinna. Och på vissa ställen så finns det fler alternativ. På något ställe kan det vara liksom en fritextrad och det tycker jag är väldigt trevligt. Om det bara står man och kvinna, då brukar jag faktiskt rita dit en liten tredje ruta. En egen ruta, och skriva ickebinär. När jag är ute och träffar vårdpersonal och pratar om bemötande av transpersoner så blir ofta vårdpersonal lite uppgiven och de säger att de, det är så svårt att göra rätt så det är nästan ingen idé att försöka. Men det är verkligen inte det jag vill få fram utan egentligen så fastän det finns mycket att förstå, mycket att sätta sig in i, mycket kunskap som är bra att ha så behöver vi bara koka ner det till att vi behöver göra de där sakerna som vi borde göra för alla våra patienter. Vi behöver vara lyhörda, vi behöver visa respekt och vi behöver se till att inte anta saker om patienten. Och så det som egentligen är viktigast specifikt för transpersoner. Snälla, se till att inte felkänna er patienter. Inte i journalen, inte när ni träffar patienten och inte i fikarummet efteråt. Jag like har tre identiteter mainly, vilket är min nonbinary identity, identitet, my hiv identity and och min identity. Läkaren han också, inte berätta till mig när han får min resultat. Han inte sa till mig, Patricia, du har den här sjukdomen, du kan leva fortfarande. Men han, de tittar upp och ner, han kan inte berätta någonting. Men jag trodde det var för att jag kom från ett annat land och jag är transkvinna. Ofta när jag vill prata om eller berätta eller prata, jag blir ledsen eller jag vill ofta gråta. Eftersom läkaren kan inte säga till en person du har den här kondom. Inte förklara mer. Precis som med andra typer av sårbarhet är det viktigt att komma ihåg när man möter transpersoner att uh, olika typer av sårbarhet kan uh, samverka och förstärka varandra. Det vi kallar för intersektionalitet. Uh, många migranter som lever med hiv har berättelser om att ha fått kontakt med vården och inte fått så mycket information alls. Man kan egentligen inte informera för mycket om sjukdomen i, i grunden och om eh, hur behandlingen går till eh, eller att en eh, välbehandlad hiv är smittfri hiv. Jag skulle till exempel a prata med en person som lever med hiv, som bor i Sverige, kanske också som migrant. Jag would like dela like share experiences like because för är situationer som jag är överväldigad av -correcting people and telling korrigera människor och berätta att jag är what och förklara is. namnminor är, det börjar... Och jag känner verkligen att jag måste prata med någon om hur de känner. Jag the det I only feel like. Minoritetsstressen som är uh, förknippad med att vara transperson skulle jag säga är nästan uh, värst för icke-binära transpersoner. För att som icke-binär så tillhör man ju en grupp som liksom inte är erkänd i samhället. Icke-binära transpersoner blir ju ofta felkönade hela tiden, varje dag. Erfarenhet är väl att jag ofta får vara utbildare. Att jag ofta får förklara vad trans innebär och förklara att så här: nej, det är inte relevant för den här situationen. Man skulle kunna säga att om du kommer ihåg tre saker så kommer du att kunna segla igenom alla dina möten med transpersoner. Det är bra att vara nyfiken som vårdpersonal, men i mötet med transpersoner är det viktigt att inte ställa frågor som du inte behöver svar på. För vi är ofta vana vid påträngande och nyfikna frågor från välmenande vårdpersonal som, som vill förstå och lära sig mer. Men din patient är inte där för att undvisa dig. Att vara specifik. För vi måste fråga eh, om väldigt känsliga saker ibland för att kunna göra vårt jobb. Och det är viktigt att aldrig gissa eller anta. Men samtidigt också viktigt att ställa de där specifika frågorna med precis det vi behöver veta. Om du arbetar med HIV och gör registreringar i Infcare HIV, så är en av sakerna som du behöver fråga om könsidentitet och tilldelat kön vid födseln. Du gör allt du kan för att inte felkänna din patient. Eh, och det blir lättare om du tidigt i kontakten samlar in en del information. Eh, vilket pronomen använder patienten? Hur vill han bli omnämnd? För det är i princip alltid okej okay att fråga om pronomen. Eh, men om du av om någon anledning inte vill eller kan fråga om det så använd alltid neutrala pronomen, både i tal och journalen. För om vi tänker på att det inte felköna, om vi frågar om pronomen, om vi lägger band på vår nyfikenhet och kanske fokuserar på att använda ett litet hän vid något tillfälle, så kommer vi ha vunnit otroligt mycket i alliansen med patienten. Och även om det verkar konstigt eller onödigt för er eller svårt att förstå riktigt vad poängen är, så kommer era patienter uppskatta det, det ni anar.